Hej, tante Gudbrands älskliga var. En liten tid vi lever här med mycket möbler och stort besvär. Ja, men nätterna blir långa också. Nätterna blir långa. Men jag tog ju den förut. Ja, men ta den igen. Nej, jag tog... Luna vill vara med och sjunga. Va? Okej då. Vi gör om. Hej, tante gubba dans. Lustig vara. En liten tid. Vi lever här. Med mycket möbler och stort. När nätterna blir lång. Och skulden sätter in. Ta mamma mus och samla hela dagens gas. Ni som är för fällan, ni jaktar er för den. Så får vi gälla samma svir för lejen. Hejsa, hoppsan. Faller av. Skapa en glas. Hejsa, hoppsan. Faller aller av. Nu kommer skapa en glas. Hej, då håller man på det.